Någonting som jag har funderat lite över, det är ju vad Kilsmoborna har gjort för att förtjäna överhetens vrede på det här viset. Först så bor man i en såga och station, även om det inte var vi som gjorde det. Men sen bor man vid en skola. Och sen då får ju folk lov att åka. Och då som grädde på moset så försvinner busslinjerna så man inte kan åka. Vi i Sverigedemokraterna, vi ser inget behov av vedergällning mot just Kilsmoborna oaktat vad de egentligen har gjort. Därför så avsätter vi 2 miljoner i budget för bevarande av landsbygdsskolan och primärt Kilsmo i det här fallet. Och sen, man vet ju aldrig riktigt när det är val, vilka frågor som kommer att komma upp inom ramen för den mandatperiod som man ska välja till. Och det här är ett bekymmer för väljarna, det kan jag mycket väl förstå. Den här frågan, den var ju ytterst inaktuell under valet. Däremot så kan man ju läsa mellan raderna. Jag menar, Socialdemokraterna hade ju väldigt tydligt att man ville minska klyftorna. Och det enklaste sättet att minska klyftorna är att försämra för de som har varit riktigt bra. Då kommer man ju dit hen att i Socialdemokraternas skola kommer alla sist samtidigt. Och det kan man ju tycka är bra. Jag vet inte vad mycket tid jag har gått i, bara en halv minut. Jag tänkte som allra hastigast så skulle jag nämna det här med skolmaten. Det brukar jag återkomma till. Hur mycket pedagogiska resurser vi än sätter in så är det viktigt att barnen är mätta. Vi ser ett samband mellan att vi har en väldigt bra livsmedelsförsörjning inom den här kommunen och att vi har ett behov inom skolorna där vi skulle kunna mera årstidsbasera och även börja på att servera vildsvin exempelvis. Nu är min tid slut. Tack för ordet.